påminner också. Nice, då kommer han också. Go! Go! Ruvdroppa. Nej. Fan, jag älskar ryssar. Saknar POE-ryssarna. Tänk om POE-ryssarna var så ryssar i alla spel. Det hade ju varit drömmen. Åh jävlar. Är den lejnande Lego ner? Han kommer bara gå in i röven. Eller? Jag har ju två junglare, så det är någon av dem som skulle lägga. Det har du rätt tänkt på. Eller? Jag är lite push på det. Ja. Oh. Come here, you! Nej, redan då. Dagmas, Magmus kan pumpa damage. Dagmus. Dagmus, jävla. Gillar du han? Dagius. Eller? Eller? Jag skickar SK. Söndran. Ja. Skickar du Chalice? Jag älskar Chalice. Snart en solstice om typ 4 sekunder. Jag kommer bara stå och vänta. Men han har fått den här på Legion här typ. Ja, men jag springer och möter Regen. Magmask, det är stämt. Åh, någon får toppruna av båten, tror du? Det kan vara en hejstruna. Är det en hejstruna så kommer jag fan ingenting. Metabyte. Jag tappar mana på. Han kommer här, 100%. Han är tillbaks. Jag har två spel som jag använder. Kom inte nog nära för att jag ska få suga av han. Från en liten pussy ass bitch. Proffs Bubbles, level 4. Dräper. Han fick ju en fucking gankande ras. Ja. Men de mötte ju en gankande gank också. Så det tar väl ut varann, eller? Power deny, för det är kul. Legion är level 5 nu, vilket proffs. Han har väl gått in och tagit safe, eller easy camp någon gång, skulle jag säga. Proppa blipp. Jag har tagit med Mediumkamp några gånger. Ja, vi. Det är nästan som att man kan abusa det här. Om man har ett item som tillåter en att abusa saker. Perhaps, maybe.
vill du djura? Ja, level 5 och boots. Står han ner och en. Står han ovanför tornet kan jag nästan lova. Ska jag lägga Q där uppe? Ja. Jag tror inte han är här. Fuck, han var där nyss. Där är han. Det var dåligt av mig. Jag tyckte att den har cool. Då, jag trodde bara jag kunde swappa with the Nilly. Båten. Jag trodde han skulle dra och sen bara ska manna som jävla hora. Det där tror jag kan ha varit det bästa jag sett idag. Tack. Jag tyckte det var bra. Tyckte inte du det där var bra? Ja, han failade sin ulti nästan lika hårt som du failade din, så det är okej. Jag springer fan också hemma som sagt. Jag är rädd. Det var kul i alla fall, så det går bra. Ja, jag kommer ulti nästan när jag kommer tillbaka. Ja, det går bra. Jag har icke ulti. Jag har icke skjöld. Jävla Geo gillar storm mot Ra. Ra har en refreshing ornament. Deras mid dock är level 6. Jamen, vill du anstäka er Legionnaire? Det får du inte, för den ska jag gå och joinka. Jag ulti om 6. Du kan, jag gör såhär, ulta från Fogsung. Kanske inte, han är pussy. Jag går och köper ringen. Det kan ni göra. De gillar att sitta på den skogen i alla fall. Jag gillar de här grabbar. Det gör de. Fast de dör sönder när de gör det, så jag vet inte. Jag vet inte, är det första gången vårt lag inte våldtorskar sina saker? It's beautiful. Ja, det är vackert. Ja, det gillar vi att se. XP här om någon tror att de ska få något. Han har väl inte blink nu va? Ulta. Men! Jag är tåntad i mitt rövhål. Man är så jävla slå, så jävla länge. Det ska jag inte. Ja! Jag blev du där William då jävla? Det gör jag inte. Det vet jag att du inte gör. Vilka lirare i alla fall. 4 stycken topp. Bubbles, vad modig du är, jag vet inte varför. Exakt. Undrar om det där skulle hända. Åh, Magnusen jagade mitt käll och jag gick inte till den och han har striders. Undrar om han kan strida rakt mot mig. Hej, nej han hade inte striders.
Finns det några snabba snatters? Nej. Den träffar mig! Vänta, spel. Men jag tror att du vart bait av dig. Ja. Vad ska vi annars göra? Du är en jävla kuk som kan stå halva kartan bort. Oj. Men asså, den tånten! Det är så fucking sorgligt. Soporor. Good job, Tom. Jag droppar någon frågetecken. Alltså hans tåns luktar så jävla diarré. Raship Striders. Rullade de där blev. Kom Hille. Han har stackat åt oss. Jag kommer snart, fish. You do as your master commands. Kill it with fire. Striders dra pallet till att prova. Ja, oh, men han hade ju inga jävla crushing kloss. Jag kan köpa en HP-pott åt dig, kom. Ja, pott säger vi inte ner. Vi tar bara Diorna, I guess. Nej, det är jättelågt. Ra är fucking props. Ni har ju slagit mer än han. Ja, men han är ju fortfarande props. Fortsätt att bara... Ja. Eller har de någonting att se upp för? Elsprutklo på Solstice. Stor pung. Storbjörn. Är det från att det är storbjörn? Nej, jag tror det är för dvärgbjörn. A.k.a. stor pung. Pjung. För dvärgar har stora pungar. Nu är jag stopp för länge. Nej, det har jag inte. Nu är jag stopp för länge. Det här verkar vara nice snabbelförlängare hjälte, tror jag. Nej, ska de stå halva laget och deffa nu? För de gör det. Ja, sticker. Sticker vi. Sticker vi! Snatters är alltid trevliga, eller? Jag går ut på Wayne igen. Ah, här är en sopkuk. Du hittar en mag. Jag har en mag efter mig. Nej, du hittar jättemånga. Jag kanske bara får skjuta iväg dem. Nej, åk på mig. Åk. Får jag sluta bli CC-ad? Aj. Där kommer en kissdoktor. Jag vet inte, de verkar ju gilla att springa fram på oss. Ja. Kom igen nu då. Va? Han gick ju obviously ner.
Big Brain. Ja, det var faktiskt roligt. Doktor en fucking Alkbones. Mm. Tydligen bra. Vill jag se där Legio-sajten kanske? Ja, jag går Botox. Antar att jag går spellshorts nu för. Om du vill. Mm, du ska sitta där, ja. Jävla långt norr inte. Vart är hon då? Kan de försöka låta mig vara de här killarna eller? Knas. Dina ursäkter är dina revolt failar. Knas. Ja, jag är här. Jag menar, jag vill ju... Eller? Jag vill ju mest jaga. Tror jag. Eller. Jo. Eller? Eller? Jag har en blink. En pingu. Jajamän. Region klinkade just ett dom! Jag är lite red. Jag portar topp. Nice. Jag ska gå och köpa dyra potta. Jag orkar inte basa. Big brain, guys. Big brain. Good position. I go and feed and then I cry because I don't know how to work the map. Oh my god. Are you a bit salty that you were not able to follow someone that was 2 feet ahead of you? And you have 300 abilities that can cut trees. And you got juked by trees, maybe, perhaps. Zetbra? Zetbra! Tack, det var en njutt. Vill du åka? Ja, jag har ult. Jag har också ult. Har du blink? Ja. Då kan jag bara lägga någonstans och så får du köra. Lägg bara på han, hoppa. Ja, ja. Ja. De var alltså femte, jag trodde faktiskt inte de skulle vara femte. Det var kul. Varför är de femte när de pushar med det torn som är ett HP? Var? Vet du? Nej, jag orkar inte ens bli arg. Nej, det händer ju varje gång så det blir en anledning att bli arg. Jag förstår bara inte hur man är femte där. Jävlar, han fyra. Hjälp, sa lilla snäckis. Han är taktisk med sina takeovers. Åh! Vad duktig han var! Han gjorde allting fel, men det löser sig ändå. Grattis! Jag ska på en ny lane. Ja, men... Ja, den där lanen går du på. Jag prövar den här lanen. Ja... 12 sekt ulti. Du med? Jag har 12 sekt ulti. Då kan vi bombo combo. Lägg direkt. What? De har war? Asså, hur orkar de? Får de väl la sina lane wars då? Jag sitter fast. Hej. Jag sitter fast. Sitt fortfarande fast. Om jag får komma ut
Yes, det fick jag. Tack. Jag höll det, men du har inte upp. Nej. Men det går nog fort. Han tar ju mycket damage som helst. Aj. Jag går till diabas. Jag tycker det är trevligt. Vad ska man köpa? Är det något kort? Det här är egentligen en shamans game, men jag vill inte köpa en shaman. Du kan vara snack. Mm. Men jag går på en ny line. Klar. Det var snotten som jag råkade prefire och ville jag... Attans. Jag vill bara hitta super och spränga. Jag vill bara köpa mina shamans. Men du är ju fan inte ens tanäk. AFK frågetecken. Jag kommer nu. Kan ni sluta döda dem medan jag formar? Nej, faktiskt inte. Inte när de bara vill springa in och dö. Då måste jag ju. Inget val på en gång. Jag har inget. Babbasen ska göra sådär. Lägg ulti, vi får ingenting gjort. Jäga över ulti. Det är bara ser du någonting så är det bara åk. Jag åker direkt alltså. Kör. Han du. Aj. Ups, jag vill inte suga in honom. Jävla lirare vi har. Vad är det där för något? Jaha, det var en doktor. Alltså de verkar ju insistera på att lägga typ allting på mig i alla fall. 2300 HP. Aha, faktiskt en jävla annihilation. Det är bra. Jag tror inte han hade fått den anyway, men... Så länge du förstör för horor så är det bra. Eller? Jag har ulti om Arton. Jag är snart här. Active again to teleport dragging all enemies with you. Då får du gamla kraken ulti basically. Fast sämre. Ja. Visst sämre, men basic. Konceptet är ju samma. Kommer det komma 5 personer? Synd att det är daytime, annars hade det varit lätt att åka. Kom, gå upp high ground, kolla om de vill göra någonting. Mm. Stå i luft. Va? Va? Frågetecken!
Jävlar vad du tankar. Shamans tanking, eller? Shamans snack. Vad är det för att uppgradera en sån här grunka, William? Det är en sån recipe av dem. Ät mina nötter. Get good shit kid, you'll be laughing. Vilka sopkukar. Easy win for Giga noobs, so easy win on long lane.